Om du inte får ta fansen på Bravida, vilket lag har de bästa fansen? Stockholmslagen kan jag säga har jättebra fans, stöder dem. Sen så Malmö har ju också väldigt stora fans. Ja du, jag tycker ju någonstans om man ser då bra fans, det är ju fans som slutar upp när det kanske inte går så bra och ändå är väldigt bra, så får man ju säga Hammarby i så fall. Hammarby. AIK är bäst, däremot så är Malmö också jävligt, det var jävligt högljutt när vi mötte dem. Hammarby Malmö tror jag. Det är rätt så härlig atmosfär att gå in på de matcherna. Hammarby. Om jag inte får säga AIK, då säger jag Elfsborg. IFK Göteborg. Ja du, det vet jag katsen. Inga. Nej.